Mimi här. Och jag heter My och det är jag som kommer leda den här livesändningen. Nu är vi backstage och det är bara att ställa era frågor till Mimi och säga vad ni vill se för någonting. Nu kör vi! Ja, Mimi. Yes! Vad händer här backstage? Här händer lite olika saker. Vi blir sminkade, fixar håret, matar fågeln. Ja, hänger backstage helt enkelt. De säger att de älskar dig. Nej, fint. Ska vi gå en sväng? Och hi from Russia var också. Hallå! Trevligt. Och då trodde du det var en riktig fågel. Ja, men kan det är det. Om den här fågeln? Det är en riktig fågel. Den heter Christer. Mm. Och om man vill så kan man klappa lite på den så här. Den är jättefin. Och den är ganska lugn just nu. Den har precis käkat. Och den käkar bara godis. Härligt. Hur kommer det att ha en fågel? Nej, jag brukar alltid ha med mig den. Jag har lite olika. Men just idag är det denna vita som är med. Jag tycker du är snygg. Tack för det. Härligt. Och var är vi nu här bakom? Just nu är det liksom, vi är precis runt arenan kan man säga, i en lång gång på vägen mot logen. Så precis bakom oss här så har vi scenen och alla stolar. Då säger, kan du säga hej Julietta? Hej Julietta! Och det låter så bra säger någon här också. Tack, du får inte glömma av att rösta också. Nu ska vi, de vill att du ska hälsa Samir och Viktor. Ska vi se om de är här backstage då? Jag tror de måste bli sminkade va? Nej, inte längre. Inte? Men jag tror, vi kollar. Nu går vi här backstage. Kolla. Bort mot logerna. Ja. De vill att du ska säga hej Therese och hej Alexandra också. Hej Alexandra, hej Therese. Så ska vi se vad som händer. Ja. Kul. Här framme har vi mina dansare. En dansare där. Han är asgrym. Han heter Joao. Kolla här, vi får filma han. Han var grym. Hur är det, Joao? Det är en livesändning här, du får vinka till alla tittarna. Hej. Hej. De undrar också om Ace Wilder är här. Vet du om hon är här? Jag tror det. Ace, kan du vara här? Hon är där. Baby. Ja, vi går och kollar nu. Ska vi kolla? Ja. Vi kan ju vänta här. Här är en annan dansare, så sitter jag hänger. Sök, det är jag. Miss och hennes fågel. Men har ni träffat nallebjörnen då? Ska vi visa nallebjörnen då? Visst är han söt? Eller hur? Han brukar hänga min lår. Asfin. De undrar om du kan sjunga lite. Vad vill ni höra då? Vad vill ni höra? Vi dansar lite längre. Jag kan visa ett jättebra steg. Du får filma mina skor. Det ser ut så här. De undrar om du är nervös. Nej, inte än. Det är faktiskt inte. Yes. Vill ni kolla i logen kanske? Ja, kom. Visa logen. Här inne bor Hasse Kronér. Han sover nu så han måste vara lite tyst. Han frågar hur du mår. Jag mår bra. Jag känner mig peppad, taggad. Det känns skitbra. Snart börjar vi ju så vi får skynda på in till låten. Om vi ser Lasse, men... Men Lasse var nog inte där. Nej. Här inne bor några. Här ser det ut en loge. Härligt. Ja. Här är min loge. Det är inte så städat. Det får gå bra nu va? Ta-da-da! Och vad har du i logen då? Alltså allt. Kolla här. För det första. Den får vi inte visa. Nej, den får vi inte visa. Men det är choklad. Ni kan få se mina scenskor som jag ska ha. Ja. Det är en ascool röd klacksko. Som är jätteskön. Det kan ni få se. Sen så har jag lite andra grejer i min väska. Vi ska se om vi hittar Samir och Viktor. De är inte här just nu. Nej, de kommer. Så har jag en till fågel. Cool va? Visst är den fin? Ja. Jag hade nog inga mer fåglar. Jo, här. Vad brukar du göra i logen? Här brukar vi hänga, käka godis, snacka skit och bli intervjuade. Härligt. Mm, visst är det mysigt? Skitbra. Samir och Viktor är upptagna just nu. De är laddade inför repet som är snart. Precis, precis. Kan du säga hej Hampus? Hej Hampus. Är du beroende av fåglar runt? Ja, det är jag. Hur många har du? Ja, men jag har ganska många. Titta på den lilla. Ja, jag vet inte vad den är. Jag har ju ett
typ 20 stycken kanske. Mm. Så har jag på asballa skor, kolla här. Kolla va? De är ascoola, jättesköna. Ska vi gå vidare eller? Ja. Vi tycker vi gör det. Härligt, vart vill ni gå då? Vi kan kolla bakom scenen. Ja men det gör vi, det gör vi. Det är lite hemligt, så där får jag bara... Och här har vi Robin också, det är live här på Paris. Det är live. Ja, vad gör du? Jag har precis varit och fått sån sminkning, tv-sminkning. Känner du fin? Absolut. Härligt. Det blir fint. Vad heter papegojan? Christer. Christer. Mm. Han är väldigt tyst på papegojan. Victor är inte sjuk, ni som tror det. Ja, backstage då. Här går man precis innan man ska upp till scen. Innan man ska sjunga. Så det är ganska lång bit att gå. Sen här borta så har vi den stora scenen. Den är sjukt stor i år. Härligt. De som inte vet vem vi är men nu, vi är med Mimmi Werner. Tjena! Yes! Kan fågeln prata? Ja, det kan den. Hur då? Hur då? Ja men den pratar liksom. Här, nu är vi vid scenen. Och här får vi smyga. Jag heter My som sänder nu. Lina är inte här. Hon är på bröllop. Bör folk komma in? Bör folk komma in? Precis. Vi ser, vilken verkligen här. Ja, vi är bakom scenen nu. Victor och Samir är i sin loge. Jag vet inte om vi får vara här, men vi... Vi kan gå så här långt då. Ja. Man vet ju aldrig. Kan vi visa lite av scenen kanske? Här! Lite. Vi kan visa här. Här står man precis innan man går upp på scenen. Då går man upp här. Det är ingen som repar med. Alla artister repar snart. Precis. Och här står Anna Boks hjärta. Det kan ni filma där. Precis. Anna Boks hjärta. Och sen går man upp här på scenen. Och precis här innan så går man till mikrofon. Ja, så laddar man. Och där ser ni lite av scenen där uppe. Green Room är där uppe. Ja, precis. Den är precis där. Den är sjukt cool! Ah, grym är den! Okej. Okay. Och ni kan ju såg att det är fler som bjuder in följare. Det kan ni göra genom att trycka på gubben nere till höger. Bra. Ja. Ja, Anna kommer vara gästartist. Vilket är väldigt kul. Ja. Hon ska vara med. Hon är så bra. De kanske ska gå till någons loge, men alla håller på att förbereda sig nu. Ja. Inför repet, så vi kanske ska avsluta nu, för nu ska du snart köra. Ja. Hur känns det då, inför repet? Känns skitbra. Och ni måste ju kolla nu då. Kan ni göra det? Ni får följa mig på Instagram, det heter jag Mimmi Werner. Gå in och följ, likea. Och glöm nu inte att rösta. Jag är bidrag nummer 3, ain't no good. Okej, okay? Ha det så bra. Tack, tack. Och det var allt för nu. Så vi tackar Mimmi så mycket. Ha det så bra. Så ses vi snart igen. Hejdå. Hejdå.